31, det är ett stort avstånd, visst är det det. Men Ulf har gjort ett jättebra lopp här utifrån sina förutsättningar. Det här är en spännande kille, lite roligt med en bulgar som är på den här nivån. I slutet av startlistan, alltså efter ett väldigt starkt kval, Kirill Nikolov. Mm. Han var sexa på VM i sprint 2009. Så han har visat förr vad han kan. Det finns några enstaka från en del sådana här nationer som verkligen kan visa upp sig ganska ofta just på sprint. Ja, men det här är en rutinerad kille som länge har varit uppe i Skandinavien och utvecklats ordentligt. Numera tävlar han för kända Kalevan Rasti borta i Joensuu där han är en pålitlig första sträckslöpare. Men han har ju öppnat kanske näst bäst här utav allihopa. Det här går ju fort. Det går riktigt fort. Jättebra. Nej. Ja, gentemot Hopman, ja. Han har gått bra. Inte gentemot någon. Holmberg 41 sekunder efter. Rost 42 och Liljekvist 43. De är jämna svenskarna i alla fall än så länge, men det räcker ju inte. Då sätter vi vår förhoppning till Jonas Leandersson som just nu krigar mot mål. Och det, han har inte långt kvar. Han har ju, vad kan det vara, 60-70 meters löpväg, ja. Ledning. Hur tänker han lösa det här då, Leandersson? De är alltså inne vid nu ska vi se på Jerker. Simbassängerna här. Jerker fortfarande efter. Mm. Då kan vi börja undra om han kommer greja det här. Han är ju dock inte långt från Daniel Hopman. Där handlar det om några sekunder som han håller på att ta in. Jerker Lysell alltså delad trea med Nikolov. Bulgaren som också har varit här nu utan att vi fick se det. Det är fortfarande medaljstrid, men då måste Jerker Lysell göra något alldeles extra här på slutet. Ja, när de där sekunderna tar han ju inte in på Hovman, det gör han inte. Eller på Leandersson. Eller på Leandersson, förlåt, på Leandersson, utan det är ju Leandersson. Och ska kunna sätta käppar i hjulet för Jonas, men, vilket lopp han gör. Han har aldrig varit i närheten av det här tidigare och han gör det precis vid rätt tillfälle. Det är ju sådana här tecken på att man verkligen är en mästerskapslöpare, att man har en framtid för sig inom branschen så att säga. Att klara utav och höja sig det ganska stora snäppet han har gjort inför det här mästerskapet och göra sitt livsprestation precis när det som bäst behövs. Det är sådana där takter som är så oerhört värdefulla och appelsin. Vanligt så visar svenskarna att det är sprint de är bäst på. Ja, och vilken sekundfight. Den påminner om den här som var på VM i Trondheim för 2 år sedan där det skilde 4 sekunder mellan ettan och fyran. Här skiljer alltså 7 sekunder mellan ettan och fyran. Nu tror jag att Leandersson är väldigt nöjd efteråt, men tror du att Lysell är nöjd med att komma trea? Lysell är inte nöjd med en tredje plats. Jag tror att han har avslutat. Han har legat i Setrahallen under hela vintern och kört sina intervaller. Och han har sprungit inomhus på bra tider på 3000 meter och som sagt utvecklat sin löpning en hel del, vilket har lett ända fram till en EM-titel på sprintorientering. Men han är också duktig, vi ska inte säga annat, på vanlig skogsorientering där han också mycket väl kan slå sig in i ett VM-lag på medeldistans då, inte på långdistans men på medeldistans. Här ser vi då Leandersson, Nikolov, Hopman, Lysell och det var 3 svenskar bland de 10, samtliga 6 svenskar bland de 14 bästa. Det här är ju Det här är en svenskgren, det konstaterade vi redan innan start att det är här vi har våra största förhoppningar och chanser. Och vår historia, sprinthistoria, talar sitt tydliga språk. Sprintgiganten Emil Wingstedt tog ju hur många titlar som helst under 2000-talet och det ser bara ut att fortsätta. Ja, samtidigt som vi ser den nedre delen av resultatlistan här så blir Jonas Leandersson uppvaktad av arrangörerna här. Guldglädje alltså, blågul guldglädje, och då ska vi ju förstås poängtera att vi har ett lopp kvar här, så för all del stäng inte av, det kommer att bli damtävling om en stund. Och dambanan påminner väldigt mycket om herrbanan, den startar i en, nu ska vi se, jämföra de här tre, vi ska se på Lysell nu vad han har gjort i början. Lysell som alltså är, vad är han, det är mörkröd, lite lila, ja. Söderut går den här, samma som Hopman. Tror nog att Leandersson fick en väldigt bra start på det där högervägvalet.
Där redan har Lysell hamnat på efterkälke på grund av lite knackiga vägval inledningsvis. Men Le Andersson tog fick en väldigt bra start med det där högervägvalet i trean, och sen har han hållit Hopmans fart i början och faktiskt sen gått ifrån. Frågan är om det är med löpning eller om det är med någonting annat. Lysell ner och vänder vänster där, ja. Där har vi hans stora misstag inledningsvis som kostade honom de där 10 sekunderna som han är efter. Han är ju bara 7 sekunder efter. Ja, det var en felbedömning från hans sida. Och som sagt, de jättesmå felbesluten innebär att han missar de där 7 sekunderna. Lyckades hålla nerverna bäst i styr, och jag tyckte att jag var konsekvent hela banan och fick mina vägval, och det kändes tryggt i orienteringen, och försökte löpa på från